Hej, hej! Är det Ultimate Duo of Destiny som är på gång, eller? Det är det. Det är det. Of course, let's do it. Get ready to rumble! Nu jävlar, ska vi dö? Nu ska vi dö! Alright, vad är du sugen på? Är du sugen på high pop eller low pop? Vi kommer uppifrån. Tycker du? Alltså, jag vet inte riktigt. Hospital är kul. Primos ganska nice. Eller så bara hopp i skol och se vad som händer. Alltså skol är roligt, men det är ganska lång drop alltså. Ja, det är det. Alltså Gatka. Det går ju, men... Gatka har rätt god drop för två personer. Ja, ja. Fast det är ju rätt så nära i och för sig. Ja. Nej, vi kör det. Pachinki brukar vara kul action i och för sig. Pachinki, go! Nordvästra Pachinki typ. Ja. Här blir bra dig. Här blir roligt. Det var roligt. Och det är mycket folk. Det är väldigt mycket folk. Det är alltid mycket folk på Chinky. Ja, jag vet. Storstan, vet du. På Chinky är ju verkligen death trap här. På Chinky måste ju vara huvudstan. Helt klart. Shit, vad det här spelet hackar på min stream. Varför gör du det för? Jag tycker inte om det. Ingen aning. Ska vi droppa av typ marker så vi håller oss lite ihop? Det låter bra. Right. Det låter bra det. Jag kommer bort. Ja, det är bra. Det är bra. Bra. Pistol. Trevligt. Ah, quick draw. Jag såg folk droppa i spetsen söder. Okej. Okay. Jag såg någon hoppa typ precis vid mig. Okej. Okay. Se. Har du något kul eller? Nej, typ inte. Jag hör skott här. Men okay, jag har inga roliga grejer. Oh, jag såhär super mega basic stuff level 1 på allting typ. Ja, jag är samma här. Men jag vill fightas lite så jag ska se ifall jag kan se någon. Jag har en pistol! Ah! Ja, men jag har både 80 och us, eller en ump om du vill ha ett av dem. Jag kan dö umpen, tack. Nej, du får 80, varsågod. Ah! You're not getting my gump, it's mine. Bra att hoppa in genom fönstret istället för att öppna dörren. Tack! Bra. Så du inte gör som ljud från dig med. Nej men precis, jag tänker att... lite mer liksom... ska man säga. Fast jag tänker lite så här, James Bond-känsla överallt. Okej. Okay. Kan man känna sig som James Bond så är det värt det liksom. Det, okay. Det är så. Alltså dörren är inte med öppen. Nej men mini 14. Nej men. En AK, fett nice. Nej men. Har du siktat på den eller? Nej, tyvärr. Ja, annars kunde jag fått det. Sure. Jag hittar en till ump om du är intresserad. Ja, det här tar jag heller faktiskt. Ligger uppe på mig. Ja. Tycker mig se typ en till AK i och för sig. Vänta. I will investigate. Ah, nej, det här var till shot i... Det var shotgun. Var det här inne var, eller? Ja, okay. Övervåningen. Övervåningen. Var har vi träffat? Hej. Där. AK har sån jävla rekyl bara. Jag är sjukt dålig på att skjuta med AK. Mm. Oh, där är någon. Vart har du den då? På andra sidan husen. Titta här! Det var en ump. Var det en ump? Ja. Var det inte AK? Nej, jag tog AK. Det var umpen du alla lämnade, sa jag. Vad ska jag göra med dig? Vad ska jag göra med dig? Jag har en dasia här. Jag behöver ett sikte. Mm, jag med. Jag har en mini 14 med holographic på. Oh, boom. Jag kan snipera folk på typ 2 meters avstånd. Ja, yeah, it's the way to go. Fan, vad är alla alltså? Ja, oh, det är ju skott lite runt om i Pachinki, men jag ser ingen. Jag vill ju slåss lite, hallå. Det är därför det jag spelar. Det känns som att, jag vet inte. Vi springer ifrån dem, typ. Ja, vi kanske rundar runt varandra eller något, jag vet inte. Ja, men exakt. Jag kommer bort till dig borta. Det känns det inte vara på varsin sida av vägen. Åh, oh, hallå Oliver. Ja. Och Olivers stream. Ja. Nej, det var ingenting. Du har redan hört mig, det var inget. Har jag hört den? Ja, har nog blivit. Så du den i torsdags alltså? Ja. Nej, i fredags. Fredags.
Fredags? Ja, ah, fredags. Det var då vi var ute. Det var då vi var oroade oss. Oroade oss? Ja. Ja, det är lugnt att vara i samma hus kanske. Det känns dåligt. Ja, jag drar vidare. Jag vill egentligen bara hitta folk, alltså. Jag vill slåss lite. Eller hur? Jag tror det är så här, när man... Det känns som här borta. Vänta, fönster här borta. Fem fönster, sa du? Nej, så alltså, han krossat fönster här borta. Aha. Och jag har någon som skjuter. Jag tror de är i det här huset. Jag kanske i nästa hus. Men någonstans här i närheten är de ju. Nej, de är här inne. Där är han, uppe på balkongen. Huset nästa hus. Där? Han är uppe. Ja, jag är inne i det här huset ifall du... Ja, nej, men det dog. Du är död. Ja. De är inne i båda huset, tror jag. De tog sig det. Nej! Sa ju det? Två pers. Ja. Det är så man spelar här spelet. Här nu. Same. Alltså jag har fortfarande inte lärt mig den här banan. Det finns ju typ inga bra ställen i den här banan, eller hur? Alltså om du inte har hoppat Pecado förut så borde du göra någon gång. Pecado är skitkul. Det är typ nya skolor. Jo, just det. Pecado, jo, men det har jag hoppat flera Pecado gånger. Pecado är helt insane. Ja, det är där den här idrottshallen är, eller hur? Ja, ja. Vi kör Pecado. Jag gillar att... Hallå, vi hoppar. Nej, men... Shit. Vi hoppar men... på den sidan som min... Jag kanske hoppar i så. Ska vi hoppa på Pecado alltså? Nej. Powergrid är ganska kul också. Ja, Powergrid tar vi. Och sen så går vi till Pecado. Så vi kommer lite sent. Det är kul. Ja, verkligen. Perfect. Han behöver köra bil just nu så han har svårt att spela. Ja, makes sense. Om du tittar bort på Pecado så är det jättestora huset som är närmast oss. Ja, jo. Kallas arenan. Och den är... Det, alltså det är helt insane hur mycket folk som droppar där. Ja, jo, jag har varit här. Jag har varit i Pecado. Ja, du har det. Ja. A lot of times. Och det finns ju inte... Alltså, det är så mycket smartare att hoppa ut andra sidan vägen, liksom. Och sen springa in i det stora... Oj, vi har kompisar. Ja. We got some friends. De är i huset på andra sidan, va? Ja. All right, jag har en granat. Nu jagar vi dem. Här, jag ser saker. I see stuff. En väska. Perfect. That's all you need. Du kan sätta dem över huvudet på dem så kan de inte se någonting. Slå perfect. Dem. Om jag lägger en tegelsten i väskan och slår folk med den. Åh, det är ju skitsmart! Eller hur? Då kan du till och med kasta väskan på dem. Oh, level 3 väska. Det är alltid soft. Makes your life a whole lot easier. Yes, yes. I agree. Men, Oh, är det där 4 times? Är det 4 times? Är det 4 times? Det var ju det alltså. Det var ett 4 times. Oh my goodness. En car. Right. All, nice. All the goodness. En car. Bara ligga så här chillande. Oh, också en car. Är det också en car? Ja. Yeah. Coolt. Fett. Nej, det okej, till 4 times vill du ha det. Ja, gärna. Okej. Okay. En shotgun, en till shotgun. Så det är nästan värt att se ifall jag kan snipa lite folk där på andra sidan. Ja, precis. Ska vi ta oss över dit eller? Kan ja, man kan stå på lite roliga lådor här och snappa ut en fönstret, se ifall jag kan se närmare. Kan jag få vapen? Eller sikte, men det? Oh yes. Hur kommer du dit då? Nej, skit i det. Vi hoppar på dem istället tycker jag. Det är roligare. Trappan någonstans? Nej, man får hoppa på lite lådor och skit. Här, ja. Hej! 4 times. Right there. Thank you! De lär ju vara inne i de här lagolokalerna by now, eller hur? Jag gick precis igenom dem. Okej. Så det tror jag inte. Jag tror så du inte hade en bil? Bil? Nej, jag vet inte varför jag inte sa att du hade en bil. Jag hade en car så här. Just det. Det kanske hade kortslöt lite. Mm, det är sant. Vad har du Malle ikväll? Hon är ju på Park Lane. Ah, just det är klart nu. Oh, där då! Shit, de är precis bredvid framför mig. Ah! Kom igen. Han laggar lite. Var är han? Ge mig någonting att gå på. 15. Typ precis där jag kastade min smoke nu. Okej. Det låg ett shotgun här borta, jag plockade det istället. Det är mitt Tommy gun, faktiskt. Jag pushar runt på utsidan. Gör det. Det låter som han åker nu dock. Jag fick in ett skott på honom dock. Okej.
Ja, han har nog hittat en bil. Någon kör en bil, ja. Men... kan de inte hit och slåss? Men alltså, han är inte så här långt på röntgen. Det är mycket. Nej, hans bolag kommer nog hämta honom. Okej. Okay. Helt plötsligt bara var han jättenära så jag fick panik. Var har vi cirkeln någonstans? Ska vi pusha mot El Paso eller? Jag vet inte riktigt vad... Ja, det låter väl trevligt. Tycker jag. Alltså det är så jävla långt mellan så här. Ja, sant. Komplex men, på den här kartan. Precis, din markering där är väl jättebra checkpoint, tänker jag. Ja, jag tror det också. PUBG, also known as Running Simulator 2000. Ja, men exakt så. Det sjuka var, jag brukade spela DayZ, vet du vad det är? Ja. Back in the day. Ja, back in the day. Jävlar vad man spränger alltså, ja. Back in the day. Back in the day. Det sjuka var ju såhär, det gick ju inte att autorunna på det spelet. Okej. Okay. Så jag lyckades säga, jag fixade en liten pinne. Som jag såhär satte ner mellan såhär, eller såhär under min nummer två knapp. Okay. Så att den lutade ner på W och så tingade någonting på den så att den låg och tryckte på W. För att man ibland så, man kunde ju sitta och springa i 20 minuter liksom, jävla kul var det. Nice. Fan. Eller hur? Trust me, I'm an engineer. Jag har ingen hjälm alltså. Ja, verkligen. Är det en fungerande bild där borta kanske? Nej. Jag tror inte det. Det finns ju en taktik alls. Som är rätt nice. Det funkar jättebra på den här banan. Det är att man hoppar mitt på en väg. Eller man hoppar så långt bort ifrån flightpathen som möjligt. Och så landar man mitt på en väg och så hittar man en bil. Och så kör man till andra sidan banan, lutar där och sen kör in i cirkeln. Nej, för det. Ja, jag funderar lite på det också. Jag tar jättegärna min 14, om inte du ska. Ja, men gör det. Jag är ändå hyfsat säker på mitt Gark-game, känner jag. Okej. Okay. Det är alltid bra att ha en Gark på laget. Sant. Det tar väst. Tack så mycket. Det är så, varsågod. Åh, en hjälm! Fuck yes, en hjälm! Ja! Right. Här ligger en ump. Så tar du direkt upp till El Paso. Vill du ha en ump? Nej, jag har en ump. Nej, jag har en UC. Jag vill ha en ump. Ta umpen. Jag ska. Gör det snabbare för fan. Och du hetsar. Okay. Nu kastar jag iväg min mini 14. Så. Det var inte bra. Det var inte bra, nej. Okej. Okay. Yes. Ska vi in till El Paso eller Montenuevo? Vad tycker du? El Paso. We want some action in here. Alright. Ja, alltså jag känner lite såhär, jag hade... Oh nice. Jag hade velat spela Fortnite som ett byggspel, alltså mer som jag spelar Minecraft i så fall. Ja, exakt. Men jag vill inte spela det som ett Battle Royale, tror jag inte. Alright. Rakt in i El Paso, kör vi. Woohoo! Let's go. Jag tycker det väcker lite uppmärksamhet. Ja, det har. Har du också försökt köra in i en höball nu? Ja, det har jag gjort några gånger. Det är alltid lika intressant. Physics, man. Physics. Right. Åh, hoppa rakt upp där. Går det? Här. Nej, det är en för brant väg, va? Är det? Nej, det är en för brant väg. Här kan flyga. Ändå. Okej, jag hoppar här. Det var nästan att du klarade det. Det var nästan hela varvet, sant? Snyggt. Oj, här är folk! Ja. Rakt in i action, jävlar! Okej. Okay. Här har någon kört in en sån bil i vägen. Ja. Jag hade velat plocka lite high ground, få lite utsikt, känner jag. Det låter som en bra idé. Jag vet inte riktigt var de är någonstans. Är de typ 30? Du, jag har ingen aning att de är mot, alltså. Det lät typ som det. Ja, jag tänker att det är liksom typ där någonstans. 300, tror de är strax fram. Där. Har folk dött? Jag ser den. 10. 10? Han springer in i huset där på 10. 5, 10. Liksom. Alltså, det är ett våningshus, eller? Ja, han ser mig nu också. Ja, han är på taket. Ja, det är en i där nere också. Yes, jag har inte många skott från min perk kvar. Oj, jag taggar en. De är bara två på taket här nu. Ja.
Ah! So close. Tror han killen vägen? Ja, de hoppar ner va? Men som de vägen sen. Fick du någon av dem? Jag taggade igen. Jag tror de springer bortåt va? Antagligen. De såg vi var tre. Ah, ja, det är de helt klart. Jag tror han skällde på mig också. Jag hade velat ha ett lite ordentligt assault rifle, känner jag. Ja, det är sant. Det har jag har bara ett sniper och ett shotty. Jag har ändå en ump, men... alltså en M4 är inte så fel. Eller, alltså M16, jag älskar M16. Det dåliga med M16 är ju nu att man inte kan sätta 8 tanks på den. Där! 5! I det höga huset där borta. I höga huset? Ja, precis. Ah, right där borta är någon. Oh, jag träffar honom! What?! Ja, du taggar dem. Vill du pusha dem kanske? Ja, jag tror vi gör det. Jag tror det är samma killar. Ja, någon skjuter på oss. Från, jag tror det är samma. Från 80, tror jag. 80? What? Från höga husen där borta, tror jag. Okej. Okay. Oh. Ja, jag tror också det låter nu. Ja, det är inte samma snubbar i alla fall. Nej. Okej, okay, så att... lite cover kanske. Åh, oh, här är en snubbe här inne! Holy crap! I huset tror jag framför oss. Han var här inne. Han är till vänster, tror jag. Jag tror han, ja. Jag tror han är till höger. Här inne? Där borta är han. Jag taggar honom. Aj! Oh. Ah, fuck, han fick oss båda. Wow. Shit! Fan också, jag fick in ett shot på honom. Ah, skitsamma. Jag älskar att man kan se hur sätena på planet. Ja, det är nice. De har ju stängt dörren. På planet. Ja! Innan kan vi titta in i planet, men tydligen ja. Så skulle det här göra lite mer smooth för dem. Mm. Alla. Vad är du sugen på? Var vi Picado. Ja, oh, okay. Fuck, okej. Okay. Men nu hoppar vi här. Och vi hoppar precis på min mark, precis. Right. Så springer vi över in i in the arena sen då. Sure. Picado. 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 Det är bara att dyka direkt alltså. Ja. Och det var länge sedan, fy fan vad bra låt. Woohoo! Ja, fan jag måste lägga in det på vår lista. Jag ska fan åka skidor om 2 veckor! Oh my lord, jag är så jävla taggad. Fett. Ja, ja. Norge. Sjukt taggad, ja, ja. Trisil. Kul. Right. Ja, så nice. Roadtrippa dit och bara... Gött, gött. Rocka röven i en vecka. Bara... Snowboard och skit. Du fick alkohol för 10 000. Okay. Ah, ska jag inte. Var det något som du la ut förra året? Var det inte 10 000? Nej, förra året la jag nog... vad la jag egentligen? Jag tror jag la 2 000 på sprit. Var det bara 2 000? Jag tror det. Men då hade jag också 1,5 flak och typ 3 spritflaskor över när jag kom hem. Ah, så det var ändå... Det är så. Pretty good. Jag, det med, jag får med att det var något såhär sinnessjukt högt liksom så. Nej, det var inte jag. Och jag känner ingen annan mot Norge den din plötsligt. Men det kan vara så att jag berättar om någon av mina polar. Men nej. Det är för sig möjligt. Ah, det är en snubbe här. Jag har en jetgun. 2 barrels då. Jag jagar han. Alltså jag är efter dig. Bara han inte hittat vapen så han har ett vapen. Han hoppar ut igen. Han springer runt till höger. Ja, han kommer ut med mig nu. Han jag har tappat bort honom. Ja, jag downar honom. Ah, nice, nice, nice. Jag finishar honom. Okej, okay, jag finishar honom. Det låg något kul här inne såg det ut som. Han hade en jacka på sig. Den ska jag ha. Och wow. Och lite... väntar. Nu syns jag inte lika bra längre. Alltså jag tycker det är konstigt. Fan vad snabb han var. Holy crap. Han hade inget vapen. Wow! Nej. Wow! Darn! Jag landade precis en till person här. Åh, har jag till? Vad hänt nu? Wop! Uff, nice. Kills. Bam! Ja, ja. Heavy shit right there, nu kör vi. Suppress it SMG, shotgun. Nice, no. Okej. Okay. Åh, oh, gött med väst. Jag har bara en energidryck, har du lite meds? Jag har ingenting. Alls. Okej. Okay. De vinner ett enda skott på mig. Freaking ninja, bara... Ja, jävlar. Här är du bandage som jag. Alltså, jättegärna.
Take them. Take them. Thank you. Take them and leave. Jag skulle behöva bättre vapen dock. Ja, det kommer, det kommer. Okej, okay, så nu har vi fått dem som flydde från arenan. Ja, jag tänker det. Ska vi röra oss inåt eller? Nu är det bara de som vann där inne som kvar som har de bra. Ja, nu är alla de däckade liksom, så att... Här är ett Sadoff. Faktiskt. Här ser väldigt rensat ut faktiskt. Ja, jag tror att alla de har tagit kollat här, men vi skulle kunna rinna i arenan bara för fan. Det gör vi. Let's do it! Vi går på utsidan, bara... vi går upp för trappan här. Vilka det var? Till vänster. Ja, det. Ja. Då har vi översta våningen direkt. Ja. Du borde börja spela utan skor, var inte tysta då? Är det? Ja. Cool. Men jag tycker om mina skor, de är rätt coola. Ja, fast dina skor tycker inte om dig. Det är det problemet. Ja, här är den. Här är den. Ser du honom? Ja, ser honom. Jag har en 3-shot-skott på honom. Han är nästan nere, han måste vara låg som fan. Nu kommer hans polare här, ska vi se. Han är han. Fortsätt. Oh, ah, bakom mig, bakom oss. Där, vi kommer in. Nej, det är tajt. Kom tillbaka, kom tillbaka. Ja, men jag har en snubbe här som kommer försöka skjuta på mig, så att jag måste bara... Ah, fuck! Han fortsätter dodgea mig, alltså. Vilken jävel. Ja, han kom in bakom mig här. Han är över dig nu. Mitten. Nej. Där kommer en kille precis bredvid dig nu. Tror det, va? Fick en. Han har en kompis. Det var han som jag såg komma och springa där. Ah, okej, okay, det var du som kom, okej. Okay. Ja. Men det var inte samma som du jagade, tror jag inte, för han kom in och dör nytt ifrån. All right. Ska plocka hans gear här, vänta. Ja, du till mig. SKS! Compensator. Det här är loot whore. Du vet, det är sant. Jag fick den 4 med compensator, jag är ganska good. Har du någon mer 762? Som du... 762 har jag inget här. Okej. Okay. Ja. Men som sagt, jag tror det finns en kille kvar. Hans kompis är kvar. Fast från honom var kompisar, för han kom ju utifrån den här killen. Ja, men han blev, alltså ja, det var inte instakill. Han blev downad, så att... Okej. Okay. Ja, han har ju en teammate. Från om de två var i lag. Ja, det är frågan. Var är du? Det var inte jag. Okej. Okay. Översta våningen ser clear ut. Ja. Det är alltid folk här ute. Jag ser en snubbe. Nere vid blå huset på 240. Och hans kompis, de siktar på oss. De har sett mig. Det lilla blå huset där. Ja, de är bakom stenen till höger om. Ja, där. På 240. Ser du dem? Ja. Ja, jag taggar dem. Headshotan, han är nere. Är det två eller en? Det är två. Men han kommer försöka resta sin pola nu, så att jag tänker att jag pushar runt nu med en gång. Gör det. Jag håller dem här. Gör det. Uppehåll dem! Se ifall jag kan få in en vinkel här bara. Och springer nu, och springer mot huset. Det är en kvar bakom stenen. Okay. Ja, jag såg honom. Nu springer han. Båda är i blå huset. Yes. Ah, fuck, de skjuter på mig. Det är inte de två. Nej, det är som kommer från nordväst någonstans. Ja. Yeah. Ah, det är snubbe här inne. Jag fick honom. Gött. Hans kompis är bara någonstans också. Ja. Yeah. Han är bara downad dock. Kan du finish honom? Vart är han? Där är han, där är han, där är han. Han är inne till höger om. Där, du är på väg in alltså. Okej. Okay. Ah, jag voltar! Helvete, helvete! Ah, fuck, jag voltar! Han fick mig vaulting animation. Han är där inne. Där, fuck! Oh! Ah, bull! Frågan är om han hinner plocka upp sin polare. Jag vet.